Sonmans Ferrari. Jag har sett många Triumph tidigare idag. Här, nu har vi kommit upp till nummer 4. En... Han sitter faktiskt bredvid och är kartläsare. Kör ju bilens ägare, Uffe Anders. Och han har haft den där länge och det är en väldigt, väldigt speciell bil. En fantastisk tävlingshistoria. Tidig 275 GTB, väldigt eftersökt. Ja, det är ju inte undra på. Thank you.
Where is it? Yeah, but...